Tjena, tjena! Kongigar! Vi är på väg till Karlsvik idag, som är utanför Luleå. Och vi ska nämligen gå på ett fordonsevent, det vill säga det är fordonsdagen idag. Så det kommer hållas äldre motorer, kommer visas upp. Vi kommer även passa på att se själva järnvägsmuseet som inte är långt ifrån. Men, haka på så får ni se vad som dyker upp. Då var vi framme. Jag var lite orolig att det skulle bli lite regn, men jag hade tur med vädret. Och det första vi ser är en gammal buss. Vi ska åka med den sen, för det är gratis tur med den. Varje timme. Vi kan ju i alla fall se hur den ser ut. Och det här eventet är ju utav Norrland Motorhistoriker som arrangerar. Det här var fint. Så lite James Bond-aktig. Då hade vi en intressant bil här då. Och det är en Saab. 1965. Ja, tvåtaktare. Är du enda ägaren till bilen? Nej då, jag är andra ägaren. Okay. Köpte du, vad kostade du köpte den? Jag fick överta den av min hustrus brorsa. Mm. Har du gjort några renoveringar på den? Ja, bromsarna fixade och lite sånt där smått och gott. Inga större renoveringar. Okay. Den är helt orörd i övrigt. Den var väldigt fin skick. Och är det första gången du är på den här bilutställningen? Nej då, jag har varit flera gånger. Peter någonting? Jo, den där badparken där var några gånger. Ah, då kanske jag har sett den här då. Ja, säkert. Okej, okay, men riktigt fin. Ja. Ska bara kolla hur det ser ut. Jag öppnar upp här och ser hur det ser ut på insidan. Ja, men du kan öppna upp det, vill säga. Så. Ja, verkligen. Någonting mer också. Vad är det för bil jag ser på? En Amazon 122 Sport från 1970. Mm. Och du enda ägaren till bilen eller? Nej, det har varit många ägare på. Det var väldigt. Men jag har haft den sedan 93. Oh. Några renoveringar du gjort bilen eller? Ja, allt. Allt. Okej. Okay. Ja, men sen det var ju väldigt fin skick. Brukar du få på många sådana bilutställningar eller det här? Första? Ja, här i närheten. Mm. Det blir väl ibland. Har bilen någon historia bakom sig? Nej, inte direkt på den här. Mm. Okej, okay. Det är kul att se. Lite variation. Det här är ju elektrisk styrservo. Elektrisk styrservo. Mm. Är inte det ganska modern för 1970? Ja, det har ju aldrig funnits. Ja, då är det väldigt må. Det är från, styrningen är från en Toyota. Jaha. Okej. Okay. Kul att få se i alla fall.
Och vad har du för märken där nere? Är det priser du har? Eller? Ja, det är från motorklubbar. Mm. Ja, Norrlands motor. Okej. Okay. Så den här bilen, nu snackar vi. Jag undrar vem som äger denna bil, så man kan kanske ställa lite frågor. De säljer även hamburgare här, så vi tar oss en liten paus för jag börjar bli hungrig. Hamburgare är klar. Vanlig och sockerfri, vilken vill du ha? Vi kan ta sockerfria. Tackar, tackar! Bra burgare. Jag ska prata med han som har en guldfärgad bil här borta. Sen tänkte jag dra in till järnvägsmuseet och se hur det ser ut där. Det kostar 50 kronor idag inträde, men jag kommer få in gratis. Vilket jag tackar för, så vi ska ta och dokumentera. Och sen sist men inte minst, bussen som står ute i ingången. Vi måste passa på att åka med den. Ja, då fick jag ta på ägaren till denna bil. Vad är historien bakom denna bil? Ja, den är byggd i Piteå av en kompis åt mig som heter Mikael Hedqvist. Mm. Och han har byggt den som en dragare i sin bil hade kunnat sett ut i USA, i Kalifornien, 1970 eller i den tiden. Mm. Har den varit några priser? Ja, jag var till Gotland på ett näts där och där fick jag andra pris, People's Choice. Okay. Det var ju trevligt. Vad betalar du för bilen? Ja, det vill jag inte berätta. Jag förstår. Men det är ingen billig bil. Hur snabbt går den? Ja, den går mycket fortare än vad man vill köra. Den går säkert 200 km i timmen, men man kör inte just med en 60-70. Mm. Brukar du köra... Är du ofta på de här eventen som är här? Ja, det som är runt omkring här brukar jag fara och ställa ut. Mm. Då ska vi se. Är det här hur man öppnar? Vi tar bort den där. Lite lågt i golvet. Ja, alltså den var härlig. Får jag bara... Alltså, den var trevlig. Alltså, jag kan tänka mig när det är sommar, sol och så blåser det lite grann. Ja, det är trevligt att få till stan och äta en glass. Mm. Ja, men det var trevligt. Ja, här hade vi ju bussen. Och du sitter längst in. Det är möjligt. Utrymmet är inte så stort som du ser. Det var inte rimligt. Båda två. Coolt. Ja, den här motorn sitter bak. Den har inte heller en koppling. Den drivs med tryckluft i automatlådan. Det är en Wilson-låda som sitter där bak som har fyra växlar. Och det innebär att mellan varje växling så låter ett pys. Så då växlar jag upp eller växlar ner med pyset. Och då har du ju så att istället för att man använder broms så bromsar du med motorn när du kör. Ja, motorbroms. Ja, man motorbromsar. Man kör EcoDrive helt enkelt. Och fördelen med det är att den är enkel att köra på så sätt. Ratten är väldigt stor vilket gör att du får ett lätt ratttag på den här. Det är inte så mycket servo. Det finns servo i den, men att det är en hjälpservo som sitter. Mm. När tog de bort den här från trafiken? 1975 så började de sporadiskt varva ner med den här bussen. Och 77 så då tog de ur den ur trafik. Och efter 77, om det var så att det hände att det måste boxeras någonting, då boxerade man med den här bussen för att all kraft fanns bak på den. Vilket gjorde att det var väldigt enkelt att få loss den på fordonen som de var tvungna att ta i snön till exempel liknande. 5 minuter kvar. Är det någon som kommer? Jag ska få lite bartryck i bussen. Det är för det jag ska köra.
Kostar det extra. Vad chaufför? Hur menar du då? Ja, vilken status har du? En servicevänlig människa som pratar med alla oavsett kategori av folk. Du har en kaptens. Har jag kapten till och med? Jag har kapten. Han gör ju bara sergeant Henrik i... Nej, vad blir jag? Sergeant. Ja. Henrik, sergeant. Vad fan var det? Sergeant var jag nog i det militära. Steget ovanför. Löjtnant. Löjtnant var det. Kaptens. Kapten löjtnant, den är jävligt god. Ja. Det har jag ingen aning om att man hade kapten. Ja då, det har du. Men titta, vad roligt, nu blir jag glad. Det är bara kolla där. Jajamensan. Vad är det? Är det den lönen som jag kör runt den här gången? Jo. Ja, framme. Så, det var den resan. Trevligt, trevligt. Lite nostalgi. Ja, Järnvägsmuseet i Luleå. Första gången jag besöker dem. Och det kostar ju 50 kronor inträde. Men i detta fall, jag får gå in gratis för jag ska filma. Och vi börjar med utomhusdelen. Inte den bästa vägen, men kul att se lite grann vad vi hade här. Jag var ytterst orolig att det skulle bli regn idag, men det vart inte, så jag är nöjd. Hur länge kör du?
Tryck här. Då har man två vägar. Stora hallen och så lilla hallen. Sen fanns det även utomhus där det fanns mer fordon. Men vi börjar hitåt. Wow, det var mäktigt. Jag undrar om man kan gå in i de här fordomen. Men i alla fall, vi börjar hitåt. Man kan gå in. Det är mot ganska mörkt här. Vi får se min kamera klarar av detta. Den gör det. Grymt. Däremot kan man inte gå in så mycket. Intressant. Intressant. Man kan se underifrån tåget. Ytterst intressant. Låt oss göra det. Ja, det var en annan vinkel. Det luktar lite gammalt. Väldigt gammalt det luktade. Men coolt att se ändå. Det är inte så ofta man ser underifrån ett tåg. Paus. Ja, vi kan ju ta nu ändå här plats. Ja, det är alltså inte alla fordon vi kan komma in i, men jag kan komma in och visa hur man kör loken och såna där saker. Mm. Och det finns lite andra intressanta saker man kan peka på. De här alla fordon som har kommit hit, är det skänkt eller är det från staten eller? Det är lite olika. Vi har till exempel ett ellok där borta som är på deposition från Sveriges järnvägsmuseum i Gävle. Mm. Vi har fått ett ellok av LKAB. Mm. Eller om vi nu betalade en krona för det, det minns jag inte riktigt. Stora motorvagnen där borta, den har vi köpt. Och andra grejer har då skänkt till exempel av dåvarande Banverket. Som inte hade någon användning för den och var välvilligt inställda till oss. Mm. Det är så mycket regler för gärna idag. Ja, men den här var ju öppen. Det svåra är egentligen inte att köra ett omlok. Det svåra är att elda det. Och det finns förare som säger att elda, det har jag aldrig lärt mig riktigt. Mm. I det här loket så finns det ett koltag här borta. Där tar man kol och skyfflar in det i eldstaden här. Mm. Och där brinner kolen på en rost och det tillförs luft underifrån. Upp vattnet i pannan, det kokar och blir ånga. Med den här stora spaken här, regulatorn, så drar man på ventilen till cylindrarna. Mm. Och så börjar det röra sig. Man vill inte ha strypning i ventilen för att det skäl effekt. Så att därför reglerar man hastigheten med fyllningen. Och det gör man här borta med den här även här. Mm. Kan man alltså ställa in hur stor del av slaget i cylindern som ångan fyller. Mm. Så att när man startar så lägger man ut för stor fyllning. Och så drar på lite försiktigt så man kommer igång utan att slira. Sen när man är uppe i full regulator så minskar man på fyllningen. Så kör man ekonomiskt. Okay. Det andra loket, det som var med snälltågshjul. Mm. Det brukar vi räkna med att det drar 20 kilo kol per kilometer. Oh. Och 8 gånger så mycket vatten. Det är mer kraft. Och, sen har vi broms. Sen med den här då. Som, där man, en tryckluftsbroms
som man kan bromsa hela tåget med. Mm. Och det är naturligtvis lite nervöst första gången man ska bromsa ett tåg. Man vet aldrig riktigt om man får stopp på det i tid. Mm. Så att det är också en konst. Mm. Har ni fått prova de här tågen eller någonting? Det här har vi inte kört, men det som står på andra sidan har jag provat att köra, fastän jag inte är någon riktig förare. Åh, oh, coolt. Ja, men... Det finns en massa andra grejer. Man ska hålla ordning på tryck och sådana där. Trycket i pannan. Bromstrycket och sådana saker. Man ska titta ut och se på signaler. Eftersom det sitter en långpanna i vägen så ser man ju bara på vänstersidan. Så att ädlaren sitter här när man är ute och åker. Titta på högersidan och ser om det är någonting där. Mm. Då ska han repetera signaler. Ah, okay, så att om det blinkar grönt där framme så säger han vänta stopp. Och ska föraren repetera, vänta stopp. Då vet man att nästa signal vänta stopp. Okej, okay, så det är två personer som kör tåget? Ja, det måste vara det här. Okej, okay. Men kort genomgång. Kul på att höra. Alltså, jag tror jag kommer behöva åtminstone ett par timmar för att vara här, vilket jag tyvärr inte har tid för. Så jag kommer korta ner videon och säger bara, tack för att ni följer min YouTube-kanal och like, subscribe för er som inte följer. Det är allt från mig på Kongi Kära. Hej då!